Det är alltså vi som är den nya alliansen. Det fanns en gammal som vi tröttnade på, så att vi startade en ny allians. Ja, do it yourself. På slagverk har vi Annie Lööf. Yeah! Alltså, i mitten här har vi då hjärtat av alliansen. Det är Fredrik Reinfeldt. Och ingen mindre än den, ja, numera tofslösa Anders Borg på vår högra sida. Och vi började med att presentera då vår inrikespolitik, kan man säga, även utrikespolitik, stoppa REVA. Det är ett av de första besluten vi kommer ta när vi vinner valet nu, september.